Ja, nu kan ni höra att det är ganska så mycket vårkänslor. Det kommer nu det spirande, ja, det som kommer explodera inom kort och som är samma mirakel varje gång. Man kan också bli lite deppig på våren, det är många som blir det faktiskt, för allt ska vara så himla fantastiskt. Jag befinner mig i Slottsskogen, i närheten av Botaniska trädgården i Göteborg, och jag vet, om ni kommer ihåg det, så ställde jag ju en fråga och sa, ni kan fråga mig saker. Och det är faktiskt några som har gjort det. Den första frågan handlade om konst och digitalisering. Vad kommer digitaliseringen ha för påverkan på konsten? Och den har ju redan en extrem påverkan. För vi kan ju så att säga vara på Tate Modern genom vår egen mobil. I en bemärkelse. Man kan göra virtuella konstvandringar. Man kan uppleva streamad opera eller ballett från Metropolitan eller så. Och det är ju fantastiskt. Men det är ju bara en liten del. Många konstnärer jobbar ju redan väldigt mycket med digitaliseringens verktyg i skapandet av nya hybrider, nya konstformer. Men jag tror också, min spaning är att det här fysiska mötet mellan en riktig konstnär, en dansare, en musiker eller någonting annat och en annan människa är en slags hårdvaluta som behovet kommer att öka för att få uppleva. För det är någonting speciellt som man aldrig kan ta ifrån oss människor. Ett möte mellan människa och människa. Den andra frågan var den lilla frågan, vad lägger du in i begreppet kultur? Det skulle jag ju kunna prata om i en halvtimme, men så långa får inte de här filmerna bli. Så att om man säger så här, i Danmark där jag tidigare bodde, där talar man ofta om kunst och kultur. Konst och kultur, för man vill liksom dela på dessa begrepp och säga att konst är konst och kultur kan vara mycket, mycket mera saker. Så konst är all form av konstnärligt skapande som vi känner till idag. Det finns många olika uttryck och genrer för det. Kultur, det är ett rörligt begrepp där konst absolut kan ingå, men också många andra saker. Så jag tror att för att inte det här ska bli ett långt föredrag så håller jag där. Och apropå, vad ska jag säga, den här explosionen som sker nu, så är det ju också så att vi står mitt uppe i en stor klimatförändring. Greta har ju visat på ett väldigt ledarskap genom att bara helt enkelt strunta i att gå till skolan tills de vuxna vaknar till. Idag så är hela min avdelning, koncernavdelning kultur, ihop med miljöavdelningen på koncernkontoret. Därför att vi behöver börja jobba mycket mer över olika sektorsgränser, såklart. Även vi avdelningar emellan. Och framtidens utmaningar eller problem eller hot, de kommer aldrig gå att lösa inom ett stuprör. Utan då måste det vara många olika sektorer med. Och med dessa ord vill jag gärna uppmuntra er att ställa fler frågor. Jag svarar gärna. Vi hörs. Hej!